Jag heter Andrea Hjelmåker och jag är idrottspsykologisk rådgivare och utbildare på Bosön. I den här programserien så har jag träffat Marcus Linde, Katarina Timglas och Mikael Sjöqvist. Och du kommer få ta del av deras tankar och funderingar kring olika ämnen. I det här första avsnittet så kommer vi att prata om målsättningar. Vad är egentligen en målsättning och vad tycker de att du ska tänka på? Katarina, du har haft en väldigt framgångsrik säsong. Kan du inte, om du går tillbaka till när du började döma, hur länge sedan var det? 3 år sedan är det. 3 år sedan. Så en relativt kort domarkarriär, men jätteframgångsrik. Satte du några specifika mål för dig själv när du började döma? Jo, men det gjorde jag. Eller, första säsongen var väl mest jag vill prova på det och se vad det är för något. Då hade jag inte så mycket tanke när jag började. Men sen så insåg jag väl ganska snabbt att det här var någonting jag kunde bli ganska bra på. Så att det tog inte så lång tid innan jag började tänka i de banorna att man kanske ska försöka döma ett A-mästerskap eller ett OS. Så att de funderingarna kom ganska snabbt, gjorde de. Så att det fanns där någonstans. Vad tror du? Du säger att det kom ganska snabbt, just det här med A-mästerskap, OS, de stora turneringarna. Kan du koppla det någonting till din karriär som spelare? Absolut. Det är klart att har man varit där som spelare så kan man ändå se sig själv som domare där. Man har varit där, man har sett farten, spelet, allting och känner att det kan man ju klara av rent. Vad ska man säga, dömningsmässigt om man tar bort reglerna, för det var ju det som jag var tvungen att lära mig betydligt mer av. Så att man såg att man kunde vara där rent fysiskt, men steget att kunna komma dit även regelmässigt och bedömningsmässigt och det var ju det som var det största. Men det är klart att hade jag inte varit på ett A-mästerskap eller ett OS innan så kanske jag inte hade haft de tankarna heller. För då kanske man tycker att det är ganska stort att vara där, men har man varit där som spelare så har man sett vad det är för något. Så det faller sig naturligt att de målsättningarna följer med även in i den här andra karriären? Det tror jag absolut. Om du får tänka tillbaka bara till starten av den här säsongen då. Hur såg målsättningarna ut inför den? Alltså mitt största mål var ju såklart att få åka på VM i Malmö. Det var det som jag hade som mål. Men sen så, det kändes som att förra året var jag på ett B-VM. Det är jättestor skillnad. Så att det kändes som att det var ett ganska stort kliv att ta. Men någonstans så kändes det ändå som att jag kan få chansen. Eftersom de pratar mycket om fyradomarsystem och sådär. Men delmålet som jag hade var ändå junior-VM. Det kändes mest rimligt. Men någonstans så hoppades man ju såklart på att man skulle få åka på A-VM. Och det blev ju så att det var kul. Precis, avslutades med en final, Kanada-USA. Det gjorde det. Vi pratar väldigt mycket så här om prestationer och sätta mål i vilka mästerskap jag vill döma och hur långt jag vill nå. Men vi kan ju också sätta mål utifrån känslor, vilka känslor vi vill ha ute på isen. Hur tänker du där? Vad vill du ha för känslor när du dömer? I början tänkte jag mycket, eller jag pratade väldigt mycket om att jag vill vara trygg på isen och känna mig trygg i situationerna. Och det insåg jag väl ganska snabbt att det tar lång tid att komma dit. Att det är kanske inte det målet jag ska ha nu. Utan nu är det mer att jag vill vara nöjd efter en match. Och under matchen så kan man ju såklart känna sig trygg på olika sätt. Men att man i alla fall är trygg i den träningen man har gjort och på den nivån man dömer. Så att någonstans hitta en balans däremellan. Men framförallt känslan efter matchen att jag är nöjd med min prestation. Och misstag och fel kommer vi göra där ute. Men så länge det är att man ändå kan gå därifrån och känna att alla kan vi göra fel, men att man läser någonting av det. Och då känner jag mig nöjd med min insats. Så Vad behövs för att man ska känna sig nöjd? Du säger, jag kan känna mig nöjd även fast om jag har gjort ett misstag, för det är naturligt. Men vad behövs runt omkring och vad behöver hända i matchen för att du ska känna dig nöjd?
Gud, jag vet inte. Det är jättesvårt. Enkelt att säga väl bara när båda lagen är nöjda. Mm. Det händer inte så ofta. Men det är väl absolut det starkaste beviset när man har två lag som kommer fram och tackar efter matchen och säger att man gjorde en bra match. Men det är väl det här att man ska inte vara en del av matchen på ett negativt sätt, utan det bästa responsen man kan få är väl när någon säger, gud, vem dömde igår? Och de knappt vet att man har varit där. När man inte blir i fokus helt enkelt. Då tror jag att man kan sätta betyget att man är nöjd. Mm-hmm. Tänker det är många yngre domare som tittar och som inte är lika rutinerade som du. Vad skulle du vilja ge dem för råd i målsättningar? Vilka typer av mål ska de ha för sig själva, tycker du? Ja, men framförallt att ha kul där ute. Gör man det så skulle jag vilja att man får det till att men antingen spelar man hockey eller så dömer man eller så gör man både och. Att det fortfarande är ens idrott. Man är där för att ha kul. Du är där för att utöva ishockey, spela ishockey lika mycket som om du dömer det. Och framförallt ha med det här att det ska vara kul att döma hockey. Och man ska vilja utvecklas hela tiden, men framförallt ha kul. Och det är inte alla som vill döma ett mästerskap. Och det är samma när man spelar hockey. Det är inte alla som vill bli hockeyproffs. Men man har kul när man gör det. Och det tror jag är jätteviktigt för de yngre. Även de äldre som håller på. Att så länge man har kul med det man gör så ska man göra det. Mm.